Hej och välkommen till Bibelfrågan i Radio Adventkyrkan. Vi har fått ett brev med flera frågor och det kan hända att jag inte hinner svara på dem alla just nu. Det intressanta är att när frågeställaren har läst sin bibel i veckan som gick så kom just de här frågorna och det bara genom läsningen av ett enda kapitel. Ja, så kan det bli när man inte bara läser utan också reflekterar och ställer sig frågor. Brevet börjar så här. Sitter och läser i Kolosserbrevet kapitel 3 om den gamla och nya människan. Det är lite speciellt. Det står att vi lever ett osynligt liv tillsammans med Kristus. Och när han träder fram så ska vi träda fram i härlighet tillsammans med honom. Hur ska man tolka det? Ja, vi läser väl texten så får vi se hur det står där. Kolosserna 3, vers 3 och 4 är det. Ni har dött och ni lever ett osynligt liv tillsammans med Kristus hos Gud. Men när Kristus träder fram, han som är ert liv, då ska också ni träda fram i härlighet tillsammans med honom. För det första, ni har dött. Ja, det är förstås inte den vanliga döden utan på ett andligt sätt för han fortsätter och ert liv. Så de lever ju ändå vidare. Men vi ska ta och gå tillbaka lite grann i sammanhanget till kapitel 2 och vers 12. När ni begravdes med honom i dopet har ni också uppstått med honom genom tron på kraften hos Gud som uppväckte honom från det döda. Så du ser att dopet är som en död från det gamla livet till uppståndelsen till ett nytt liv. Den återkommer också den här bilden gång på gång i skriften. För andra så kan vi se att Paulus säger här att livet med Jesus är osynligt eftersom han är hos sin far i himlen. Vi ber ju till honom fast vi inte har sett honom. Men samtidigt säger han att en dag ska det visa sig. Det ska bli synligt. Den fjärde versen handlar just om det. Jesus träder fram, alltså han kommer tillbaka till jorden. Och de döda uppstår, då händer det något mycket konkret och synligt. Men jag går tillbaka till frågorna för de fortsätter så här. Och så står det att vi inte ska tänka på det som är här på jorden. Men det är ju här vi lever och verkar och vi ska väl ändå leva och ta det ansvar vi har här på jorden. Ja, nu har vi kommit till vers 2 i Kolossernas tredje kapitel. Vi tar med den första också. Om ni alltså har uppstått med Kristus, sträva då efter det som finns där uppe, där Kristus sitter på Guds högra sida. Tänk på det som finns där uppe, inte på det som finns på jorden. När han säger att vi inte ska tänka på det jordiska, så menar han inte att vi ska stänga in oss och inte bry oss om något annat i livet. För Paulus fortsätter lite längre fram, till exempel i vers 12. Som Guds utvalda, heliga och älskade ska ni alltså klä er i innerlig medkänsla, vänlighet, ödmjukhet, mildhet och tålamod. Ja, det här det har ju verkligen mycket med andra människor att göra. Med känslan, den har drivit många till att ge hjälp på olika sätt. Och i andra Thessalonikerbrevet, fjärde kapitlet, vers 11 och 12, så uppmanar samme Paulus folket att inte leva på andra, utan att sköta sitt och arbeta för sitt uppehälle. Och Paulus var själv noga med att inte ligga andra till last. Nej, då jobbade han hellre. Det finns två diken egentligen att undvika. Du vet, bara bön och meditation, helt avskuren från samhället.
eller ett socialt evangelium som handlar om att göra gott men som inte bryr sig mycket om behovet av frälsning i Jesus och det inre livet i Gud. På medeltiden sa man i vissa kretsar ora et labora, vilket kommer från latinet och betyder bed och arbeta. Det finns säkert en sund balans. Jesus själv är ju faktiskt ett bra exempel på när det gäller att ta tid både till bönen och dessutom göra så mycket för lidande människor. Han arbetade med sina händer som snickare och till vardags så var han med i människors liv och till fest kom han också. Och i allt detta så hade han Guds rike som det främsta i sitt liv. Brevet fortsätter och så står det att vi ska döda det jordiska hos oss. Hur klarar man av att lägga av med allt som är jordiskt, orent och så vidare? Vi kan väl inte bli syndfria i detta livet? Här är citatet från vers 5 i Kolosserna 3. Jag läser därför. Döda därför det jordiska hos er. Otukt, orenhet, lidelser och onda lustar och själviskheten, detta avguderi, sånt framkallar Guds vrede och det fyller även er tillvaro när ni levde mitt uppe i det. Det är helt tydligt vad Paulus är inne på. Det är inte det här normala livet på jorden, det vi en gång skapades till, som han vill att vi ska lämna bakom oss. Det han vänder sig emot är det samhälle som är helt genomsyrat av sexualitet, som inte vet sina gränser och som ett uttryck för det själviska rakt igenom. Då som nu så påverkas ju också församlingen av samhället i stort. Och jag tror att det är det här som Paulus ser. Han vet också vad slags liv som många av de här nya kristna har levt. De har levt mitt uppe i det här. Men de har vänt om och börjat på sin kristna vandring. Men med det är allt inte över med en gång. För vi uppmanas ju att kämpa trons goda kamp. Men du förstår, riktningen i livet, den är nu en annan, verkligen. Och därför så skriver han också, men nu måste också ni lägga bort allt detta. Vrede, häftighet, ondska, oförskämdhet och alla skändligheter som kommer ur er mun. Ljug inte för varandra. Ni har ju klätt av er den gamla människan och hennes vanor och klätt er i den nya som förnyas till verklig kunskap och blir en bild av sin skapare. Ja, allt det här, det vill vi gärna vara utan, eller hur? Och vrede och häftighet är väl inget som är bra varken för den som utsätts för det eller när vi blir omåttligt arga och humöret är häftigt. Ja, då mår vi ju faktiskt själva också väldigt dåligt av det. Motsatsen, den har vi i verserna 12-14 som talar om innerlig medkänsla, vänlighet, ödmjukhet, mildhet, tålamod, förlåtande sinne och kärlek. Ja, då någon har detta, ja, då brukar vi ju säga att något verkligt har hänt i den människans liv. Vi kommer nu till frågan som väcktes. Vi kan väl inte bli syndfria i detta livet? Vi går tillbaka igen till vad som står i texten där i Kolosserna 3:10. Och klätt er i den nya, alltså människan, som förnyas. När vi har tagit emot Jesus som frälsare, räddare i vårt liv, ja, så har vi börjat på någonting nytt. Och även de församlingar som Paulus verkligen behövde och tillrättavisa i sina brev. Ja, ganska så mycket
mycket och det ibland var det riktigt allvarliga saker, så kallar han ändå församlingen för de heliga. Så vi har klätt oss i den nya människan, men det här är inget statiskt. Tänk igen hur det stod, den nya som förnyas. Den frälsningen i Jesus som är fullständig och total, som tagit av mig synden som misslyckandenas bördor, den har gjort mig fullständigt fri. Jesus, hans sons blod, renar oss från all orättfärdighet, står det i 1 Johannes 1:9. Men detta är ändå inte slutet. Den nya människan, stod det, som förnyas. Hela vägen igenom är vi fullständigt frälsta i Jesus. För det är inte mitt eget verk, det är Guds. Ändå tar han oss vidare på den här andliga växandets väg. Det är att stanna upp som är det riktigt livsfarliga. I Jesus blir vi fria från synden. Den kommer inte tillbaka om vi nu inte är där och själva fiskar upp den igen. Betyder det att vi inte kommer att synda igen? Att vi är syndfria så att vi inte kan synda längre? Här är ett av mina favoritställen i Bibeln. Det är från Filipperbrevet, det 3:e kapitlet och vers 12 och framåt. Tro inte att jag redan har nått detta eller redan har blivit fullkomlig. Men jag gör allt för att gripa det när nu Kristus Jesus har fått mig i sitt grepp. Bröder, jag menar inte att jag har det i min hand. Men ett är säkert, jag glömmer det som ligger bakom mig och sträcker mig mot det som ligger framför mig och löper mot målet för att vinna det pris där uppe som Gud har kallat oss till genom Kristus Jesus. Det är så vi ska tänka, alla vi fullkomliga. Ja, trots att han kallar oss för fullkomliga så är vi inte fullkomliga. Långt ifrån. Inte Paulus, inte någon. Men frälsningen är fullkomlig i Jesus. Den är fullkomlig. Det är det som är det fina i det hela. Så det kan vi ta emot. Ja, där har tiden för oss även den här gången runnit ut. Vi hann kanske inte med frågan som också fanns om friden i hjärtat som omnämns här i Kolosserna 3. Hur viktig är den för min frälsning, för mitt eviga liv? Kan man veta att man blivit en ny människa? Ja, men det får bli en annan gång det. Du har nu lyssnat till Radio Adventkyrkan och vi ligger på Norra Legatan 6. Och där ligger också Adventkyrkan och det är nära Järntorget. Och du är välkommen till våra gudstjänster som är lördagar 11:30. Och kommer du lite tidigare kan du få vara med på ett av våra bibelstudier som börjar 10:30. Och så har vi som vanligt radions telefonnummer som hit är 031 711 11 99. Och om du ringer på det telefonnumret så kan du begära om att få program antingen för kyrkan här eller för radioprogrammen. Och som alltid så vill vi ju gärna att du kommer med din bibelfråga. Kanske du också har läst någonting i Bibeln som har satt lite myror i huvudet. Jag heter Hans Gille och det här är Radio Adventkyrkan.